Kommer startbilen i rörelse och då handlar det om Sebno Recycling E3 Bonus V55, V42, V31. Klart för start. Ett riktigt fint treåringslopp. Hästarna är samlade bakom startbilens vingar. 100 meter kvar till start. Där är vi igång. Två Vergens försöker att komma förbi ett Amiral Vea. Lyckas med det. Håller ut de övriga. Det är galopp för 10 Beargift. Galopp för 11 Reflection. Två Vergens i tät följs av ett Amiral Vea. På väg framåt vid andra spår favoriten 9 Global Wizard. Som också får överta. Får utvändigt om sig då strax andrahandsfavoriten 4 Sergeant Anvern. Det är galopp för ett Amiral Vea. 9 Global Wizard till 500 meter på 10,2. Då har fältet spruckit upp rätt så rejält. Berg snett utvändigt med 4 Sergeant Anvern. Det ska vi se nummer 1 Amiral Vea, Jimmy H. Andersson. I rygg på ledaren 2 Vergens. 4-3 Reality Cash. Som i sin tur följs av 7 Barn i granit. Favoritduon där framme. 9 Global Wizard leder 1000 meter 12,1. 4 Sergeant Danvern utvändigt. 2 Vellegans fortfarande i rygg på ledaren. Andra par utvändigt. 3 Reality Cash. I det tredje paret sen 5 Mr. Clayton GF. 7 Barn i granit. Bakom den 6 Flair Delice. Liten lucka till 8 Alice Ruda. Ut då på sista långsidan. Otroligt snabbt första varv. 12,1 alltså. Global Wizard leder. Här kommer attacken från 7 Barn i granit. Det biter riktigt bra för Oskar J. Anderssons häst. Möjligen på väg att passera 4 Sergeant Anvern 500 hem. Så är det. Snett utvändigt om ledaren nu då. 9 Global Wizard med grepp i andra spår. 7 Barn i granit. Han bara fortsätter att köra. Oskar J. har kommandot när vi svänger inför upplopp. 7 Barn i granit öppnar upp någon längd till 9 Global Wizard, 4 Sergeant Anvern. Börjar kanske att ta emot lite grann. Är det ingen större fara alls. Betryggande marginal. De jagar på. Bra spurt från Flair Delice bland annat. Men här kommer 7 Barn i granit. Jabba dabba du! Ja, då blev det Jörgen Westholm, tränare, 7 Barn i granit som avslutar våran V5a med Oskar J som i sedvanlig ordning tog av sig igen, men naturligtvis. Ja, Oskar, nöjd med positionen och tempo till loppet framför dig? Ja, verkligen. Vi var med lite från start där, men det blev ju rejäl körning och då satt vi bra i tredje utvändigt. När du gick på, var det stark, hästen stark då? Ja, det kändes verkligen så. Vi hade lite förhoppningar på honom redan senast, men han hade tränat bra, men det kanske fattades ett lopp i kroppen då, och det fick han ju då. Nu kändes han stark ut på bort långsidan och det var bara att köra. Ja, och dessutom en treåring som kanske har lite mer starter att göra i höst och känna lite mer. Ja, men det känns så i alla fall. Han är väldigt stor, en av de största i stallet, och det är kanske nästa säsong som blir hans främsta så sätt, men han har lite att hämta redan i år kanske. Jag har inte tittat så noga, men ni skulle upp till Skellefteå, vad kunde du se? Ja, exakt. Vi har lite skrällchanser. Prince One gick ju väldigt bra på Vektorn senast. Och Sir Henry P. Hill hade ju kraftig kvar också senast. Så att, det är väl två skrällar. Jättesvukt söket och välkommen åter. Tack så mycket.